Fan vad ni blev tysta helt plötsligt. Det blir så. Varför det? Varför ska ens rösta på YouTube, eller hur? Nej. Jag ser så mycket. Jag ska jobba med någonting. Säg minst 3 ord. Minst 3 ord. Yes. Okej, säg minst 4 ord. Minst 4 ord. Saknas ett ord. Saknas ett ord. There's one word missing. Vilket? Du är störd. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Du vet om att Ludde prenumererar på mig så han kommer se det här. Säg ett ord till. Say one word in Swedish. One word in Swedish. God damn it.